Jag heter Anna Magnusson och jag är landskapsarkitekt på Lunds kommun. Och jag tillsammans med mina kollegor har ritat på den här pågående ombyggnadsprojektet här på Stadsbiblioteket där vi står idag. Och det är för att göra den här framsidan lite mer grön och välkomnande. Och det är en del av flera projekt som Lunds kommun genomför nu där man vill främja stadsgrönska. Och här ser vi det genom att vi planterar mycket fler träd. Och det ger oss en bättre plats här, bättre mikroklimat med skugga och sänkta värmetoppar under varma sommardagar. Och vi får också en större biologisk mångfald. Och vi kommer även att få in fler blomsterplanteringar. Och i nästa etapp som kommer sen så ska vi anlägga regnbäddar. Och det är planteringar som är utformade för att kunna fördröja dagvatten. Så vi hoppas att det blir färdigt till jul. Och att det här ska bli en fin plats för dig som besökare att sen framåt våren eller sommaren kunna slå dig ner under krontaket och njuta av grönskan.